Varmt välkomna ska ni vara till Handbollsstudion där jag tyvärr får inleda med att säga att det svenska VM-äventyret är över för den här gången. Kvartsfinalmotståndarna Frankrike blev för tuffa igår och trots att det var helt jämnt i halvtid 15-15 så kunde fransyskorna dra ifrån i andra halvleken och de vann ju till slut med 31-26. Sverige stod ju i övrigt för ett väldigt fint mästerskap. De gick tillsammans med Nederländerna vidare från gruppspelet och sen hade de sällskap av Norge från mellanrundan vidare till kvartsfinalen och matchen mot Frankrike blev ju en repris kan man säga på sommarens OS-semifinal. Precis som då drog ju alltså Frankrike det längsta strået. Vi tar och lyssnar med assisterande förbundskapten Johanna Wiberg som pratade med vår reporter Amanda Alm efter matchen. Johanna, det blev tyvärr förlust nu i kvartsfinalen mot Frankrike. Vad är det som avgör matchen? Men vi får en otroligt dålig start på andra halvlek. Kommer inte till några läger överhuvudtaget, blir passiva framåt. Och sen så gör de mål också. Jag tycker att det är den tuffa starten på andra halvlek. Och om du ska summera er turnering överlag, hur ser du tillbaka då? Det är givetvis svårt nu, men... Just nu känns det som alltid efter sån här förlust. Väldigt tufft och hårt och tomt liksom, men vi visste att det skulle vara väldigt, väldigt tufft i VM och vi vill hela tiden ta saker framåt och jag är så otroligt stolt och glad och imponerad över tjejerna hur de tar sig an den här uppgiften som vi har haft hela VM-turneringen. Så att när vi summerar så kommer vi titta på saker som vi kan fortsätta ta framåt för att ta det här laget vidare. Och också titta på saker som vi har sjukt bra. Och lagen som är kvar, vem tror du står där med guldmedaljen i slutändan? Jag tror att Frankrike kommer vinna VM-guld. Jag tycker de har de bästa spelarna. Tusen tack Johanna och tack att vi fått följa med i den här turneringen. Tack själva. Johanna Wiberg håller alltså Frankrike som guldfavoriter nu när endast 4 lag återstår i turneringen. Vi ser här på vinnaroddsen att det egentligen är Norge som är de stora, riktigt stora favoriterna. Norskorna slog ju först ut Nederländerna ur mellanrundan och sen skickar de ut VM-treorna från 2019 Ryssland i kvartsfinalen. Och i semifinalerna ställs alltså Norge mot Spanien, medan den oddsmässigt åtminstone jämnare matchen mellan Frankrike och Danmark öppnar upp för att bli en riktig rysare. 17.30 imorgon fredag är alltså dags för den första matchen. Vi säger tack för oss så länge.